Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom derivator och tillämpningar. Och det handlar hela allting den här avsnittet handlar om polynomfunktioner. Polynomfunktioner ser ut så här. F av x är lika med a1 x upphöjt till n addera med a2 x upphöjt till n minus 1 plus a3, det plus den där. A upphöjt till n minus 2 och sen fortsätter den tills du har bara a sub n och bara konstanta. Det första som ni har lärt er i 2b, eller kanske före det också i 9, så har ni f av x, första polynomfunktion. Den heter linjär funktion, så har vi kx adderat med m. Varför det? Därför att vårt första, största gradtal är 1. Så heter den linjär. Och sen kommer det lite större, lite högre, så heter den andra gradfunktion. Och sen kom det också tredje gradfunktion. Det har vi använt. Egentligen den här kunde man skriva f av x är lika med ax upphöjt till n plus a1 säger jag, a2. För att följa den här då. Och den här kunde man skriva f av x är lika med a1 x upphöjt till 2 är därmed a2 x upphöjt till 1 är därmed a3. För det så här. Och den tredje, hoppas att ni förstår redan tanken, a1 x upphöjt till 3 är därmed a2 x upphöjt till 2 är därmed a3 x upphöjt till 1 och därmed A4. Sub 4. Dessa tre som vi ska gå igenom i det här avsnittet. Om ni pratar om aria. Då handlar hela tiden om den här. Andra grad funktionen. Det kan hända att även tredje grad funktion. Ni kommer att se sen på ett exempel där. Volymen handlar om tredje gradfunktion. Och säkert det finns också högre än tredje gradfunktion som ser så här. Ax upphöjt till a sub 1 upphöjt till 4 och därmed a sub 2. X upphöjt till 3 och därmed a sub 3. X upphöjt till 2 och därmed a sub 2 och därmed x upphöjt till 1 och därmed a sub 4. Finns den också. Men det här avsnittet då är vi begränsad på något sätt. När ni läser högre matematik och matte 4 så kommer ni jobba lite mer om högre polynomfunktioner. Men jag tror det här avsnittet begränsar oss till tredje gradfunktion. Så kom ihåg nu, när vi pratar om aria, det kan hända, de flesta i alla fall, handlar om andra gradsfunktion, eller kvadratisk funktion. Ibland handlar också om tredje gradsfunktion. Volym handlar om tredje gradsfunktion. Därför vi har kubik och vi har kvadrat i aria och kubik i volym. Ska vi titta några exempel nu då? Det här är tillämpningar, så det är läsuppgifter, de flesta i alla fall. Så. De flesta. Och i er bok, sidan 145, så har ni steg hur man gör det här, sådana tillämpningar. Och en av dem är förstå problemet, jag som har inte svenska som modersmål. Du som tittar som och har inte svenska som modersmål.
Det är inget fel att läsa den 2, 3, 5 gånger. Det är inget fel med det. Om du förstår inte en gång, läs en gång till. Så du måste förstå problemet. Det går inte att lösa annars. Okej, så vi ska titta där nu då. Ett rektangulärt område ska inhägnas mot ett vattendrag med ett stängsel som är 200 meter långt. Mot vattnet behövs det inget stängsel. Vilka mått på området ger den största möjliga arean? Så det här är vattendrag, säger vi. Vi har där nu. Totalt på den här är stängsel, alltså omkretsen på den. De här tre sidorna är 240 enligt uppgiften där. Och den vi skulle räkna är area, det är basen gånger höjden. Så om vi kallar den här x, och det här x nu då, därför det är rektangulärt, så det betyder att två sidor ska vara lika. Två sidorna. Den tredje sidan behöver vi inte tänka därför att det behövs inget stängsel när i vattendraget då, mot vattnet. Så det måste vara här 240 minus 2x. Ja. Och det andra skulle jag göra upp en plan. Vad ska man göra för en plan då? Så har vi arean där. Så kan vi skriva, behöver vi area? Så jag måste kunna veta vad är basen. Nu har jag area där nu. Så har jag basen som är 240 minus 2x. Och höjden som är x. I matte 2a, ni kunde lösa, det finns en motsvarande uppgift i matte 2a, 2b eller 2c om den här. Så jag ska lösa den här utan att använda derivatan på något sätt. Ska titta. Förut så kunde ni göra så här. X 240 minus 2x är lika med 0. Så att jag vet nollställena. Gränser på något sätt. Så har jag negativ 2x upphöjt till 2. Om jag multiplicerar det först. Och sen plus 240x är lika med 0. Och så har jag den här. Är negativ. Så det skulle se ut så här. Så jag måste ha en maximi. Så där hittar jag min symmetrilinje. Hur hittar man symmetrilinje? Då har man dividerat den med negativ 2. Så har jag x upphöjt till 2. Så det är med 120. X är lika med 0. Så min x nu, som är min symmetrilinje, är negativ 120. Dividerat med 2. Så får jag 60 meter. Och då såg vi förut att det här är det största. Så om jag ska ha arean nu, som är största arean, så har jag 60. Multiplicerar med 240, subtraherar med 60. Nej, 120. 2 gånger x ju. Så har jag 60. Multiplicerar med 120. Så har jag 0, 0, 12, 7200 kvadratmeter. Det är min största enligt det vi har lärt oss i matte 2b. Så kunde man lösa den här. Men nu har vi lärt oss också att lösa på annat sätt och vi kan använda det. Vi tar det nästa här. För att flytta. Detsamma så har vi här. Det är vattendrag. Här har vi x där, 240. Så tar vi 2x. Och det area fortfarande är basen gånger höjden. Så har vi area
Basen är 240. Subtraherar med 2x. Multiplicerar med x. Höjden då. Så vi ska ha a prim. Vi ska multiplicera in den. Då har vi 240x. Subtraherar med 2x upphöjt till 2. Nu ska vi ha a prim på den. Varför det? Därför att a prim kan ge oss maximipunkt eller minimipunkt. Eller maximivärde eller minimivärde. Så har vi 240 subtraherar med 4x. Om vi gör den till 0 så har vi adderar med 4x. Adderar med 4x. Så har vi x är lika med. 4x är lika med 240. Dividerar med 4x. 4 bara. Förlåt. Är lika med 60 meter. Så ser vi det. Och sen gör vi tabell. Så har vi x. F'x. Eller a'. A'. Prim, a prim. Sen har vi också a. Area pratar vi om nu. Därför tillämpningar. Så har vi 60 där. Och a prim är 0. Om vi ska använda nu. Här. Där har vi. A är lika med 240 minus 120 multiplicerar med 60. Och då har vi räknat innan 7200. Och det är 7200. Nu ska vi titta på A prim. Nu ska vi testa. Och till exempel vi tar 10 då. A prim. Här är vår A prim. Så har vi 240. Så tar jag med 4 multiplicerar med 10. Det vet vi redan att det är större än 0. Och sen har vi A prim till exempel 70. Så har vi 240. Så tar jag med 4 multiplicerar med 70. Det är 280, det är mindre än 0. Det är mindre än 0 minus. Så det ser ut så här. Så det här är maximivärde. Så har vi den största arean ska vara 7200 kvadratmeter. Här har ni, har jag skrivit lite nu då. Det här är Casio FX9750. Draw. Så har jag den nu. Vad gjorde jag också att det blir det är nästan perfekt om man säger så. Gör det så här. Jag gick till Windows. Så har jag skrivit att min minimi är 0. Max är 120. Varför det? Jag vet att det är 120. Den sista. Här är det 120. Om jag tittar på värde på x här nu då. Så 240 dividerar med 220. Och det är den som jag gjorde. Och sen jag gjorde så här. Minimi för y är 0. Och sen max är 7200. Därför är det den som jag fick. Och sen scale. Jag gjorde till 100. Så att varje x är 100 för. Därför det från 100 där och det här är 1000. Så jag gör det så att det blir lättare att se. Och sen tar man allt där. Och sen så kommer det där. Så ser jag här nu då. Om vi ger sold här nu då. Då tar vi F2 max. Då har jag där 7200 när x är lika med 60. Då har vi svaret 3. Det tog så lång tid nu, men jag har två exempel, ni har två exempel i boken. Jag skulle göra den i också, de också, nästa video. Så häng med.